Programmet presenteras av Rikshem, bostäder och samhällsfastigheter. Hej och välkomna till veckans avsnitt av Pravda. Ja, nu sitter vi här igen. Stefan och jag, Gunnar, välkommen tillbaka. Tack. Vi har bjudit in dig idag för att vi ska prata Folkets hus. Vad tror du att det här får för betydelse för kulturen i Helsingborg och söder? Det är väl svårt att säga så här exakt vad det, men jag menar, det är ju en signal, det är ideologiskt styrt. Och det som retar mig mest i den här affären, det är ju att man blandar bort korten och bluffar från kommunledningen. Mm-hmm. Hur menar du då? Ja, de påstår att det här motiveras ju som att det ska vara fri konkurrens på hyresmarknaden och bla bla bla. Och nu ska man inte ha något speciellt gynnande av de här socialdemokraterna i ABF. Men ABF här är ju fastighetsägare. Och den här dealen gjordes 2006 när ABF tog över huset. Med fastighetsägaren ABF har ju ingenting med det. Och de var öronmärkta pengar. De där pengarna i det hyresbidraget som har funnits har ju varit till för att väldigt fattiga organisationer, ideella organisationer, ska kunna vara i huset på till väldigt låga kostnader. Det var ju hela idén. Den avtalet kan ju kommunen göra med vilken fastighetsägare som helst, man tycker, om man vill att den här verksamheten ska finnas. Mm. Så att det gör en irriterad faktiskt. Och det verkar ju folk verkar ha snappat upp, ja, för att det är ABF och sossar liksom, det är därför. Men för min del hade de gärna fått göra exakt samma överenskommelse med medborgarskolan eller en privat fastighetsägare. Bara föreningslivet fick leva vidare. Men de kanske kommer att göra det då? Ja, inte med Folkets hus då i alla fall. Nej, som ändå är en naturlig samlingsplats nere på söder. Så att, jag menar, det tittar man vilka som är där. Ja, vad har vi här? Vi har lite PRO, vi har Gammeldansens vänner, vi har någon militärorkester. Porslinsmålare. Ja, alltså det känns inte riktigt som de här som mobiliserar första maj. Liksom, men vad är detta då? Det har pratats om maktdemonstration. Ja, alltså det är pengar, alltså 826 000 kronor för Helsingborgs kommun är naturligtvis i princip nålpengar. Alltså det är väldigt lite pengar, och i alla fall så vitt jag kan bedöma det då, mot vad man får ut då av verksamhet och så stödja det ideella föreningslivet som finns då. Så att det är naturligtvis ett ideologiskt motiverat beslut. Det finns andra sådana tagna kring sådana här frågor, men... Men det är rätt intressant att du tar upp det här med pengarna, för jag var ute på Drömljus nu i lördags. Mm. Jag tyckte det var jättefint. Alltså. Mm. Jag vet, du tyckte det var som Nordkorea, men det spelar ingen roll. Nej, det var inte det som var som Nordkorea. Drömljuset, jag har inget problem alls med lamporna som var tända. Alltså, men det är viktigt att göra den distinktionen. Jag generaliserar här. Ja. I vilket fall som helst, det har kostat kommunen runt 4 miljoner. Nej, det har inte kostat kommunen runt 4 miljoner. Det har kostat kommunen i avgränsad budget 4 miljoner, men jag kan tala om för er att de övertidsersättningarna som gick åt till hundratals kommunanställda, det är nog andra pengar också. Andra dyrare? Ännu dyrare alltså? Ja, det är klart att det är, men jag har inget problem alls med Drömljus. Mm. Nej, det är inget problem, utan problemet är det andra. Vad jag vill komma fram till, det är just summorna här. Mm. Ganska stor summa avsatt för en veckas evenemang gentemot kanske 5-6 års hyresbidrag för... Exakt. Så att det är ju också precis den tid vi lever i. Alltså eventkulturens tid. Liksom. Vem bryr sig om stadsdelsbibliotekets öppettid? Det är ju hur tråkigt som helst. Om vi kan ha en stor liksom, panggrej på Sundstorget. Liksom, wow, liksom, nu gör vi det. Och då blir detta kulturen. Det är någonting som händer som är tomteblås just. Och istället för att förstå att det är mycket viktigare med skolbibliotek, det är mycket viktigare med människors tillgänglighet var de än befinner sig i den här staden och så vidare och så vidare. Så att det... Men varför har det blivit så här då? Ja, det... Vad är det som driver på den här utvecklingen? Men jag menar, då har man en statsminister som på fullt allvar svarar på frågan vad han har på nattduksbordet. Och då underförstått naturligtvis, vad är det du håller på och läser? Svarar veckaklockan. Så kommer ju signalerna tydligt uppifrån. Vi ska få tillbaka det på lokal nivå. Ska vi inte säga ett inslag? Jo, det skulle vi göra. Vi ska titta på Dick Johansson, sverigedemokrat. Han var ju med, eller Sverigedemokraterna blev ju faktiskt lite hade ju vågmästarroll i det här beslutet. Så här sa han efteråt.
Ja, det är lite grann den här lika principen. Så vi tycker att det ska vara likvärdigt för all föreningsverksamhet. Att man ska ha samma kostnader och samma förutsättningar. Vad menar du? Ja, jag menar precis det här att det är vissa föreningar, ideella föreningar, där man själv får betala den hyreskostnaden, de kostnaderna som finns. Mm. Han pratar om att det ska vara lika för alla. Ja, alltså han verkar inte ha förstått den här grundidén med att kommunen i det här fallet gör ett avtal med en fastighetsägare. Ger öronmärkta pengar för att hyror för ideella föreningar ska vara låga. Men vad kommer att hända nu? Det hotas ju med att många kommer att lägga ner sin verksamhet, att vissa föreningar inte kommer kunna fortsätta. Tror du det blir så, eller är det ren skrämselpropaganda? Nej, alltså jag vet ju, vi ringde ju runt och gjorde en grej på kultursidan om det här då. Och då pratade ju bland annat med gammaldansens vänner och så, där de kände att ja, om det kanske blir att folk åker någon annanstans, alltså till en annan kommun så att säga, och sätter sig bilen och kör iväg och sådär va. Men om man nu ser det i ett lite större stadsperspektiv så är det klart att det uttrycker ju en nonchalans mot det söder som ändå är ganska hårt pressat. Vi ska säga också att vi har erbjudit Peter Danielsson, kommunstyrelsens ordförande i Helsingborg, och Christian Orsing att svara på Gunnars kritik. Men de har avböjt och meddelar att det här är ett demokratiskt fattat beslut och att det inte finns något mer att tillägga. Lasse, Lars Vilks, ja, ny utställning på gång i Malmö. Ja, nej, men då, ursäkta mig då, men då lämnar jag faktiskt bygget. För att jag har bestämt mig för att jag inte vill vara en bräda i hans allt mer vingliga bygge. Det är ju helt mediebaserat det här. Det kommer ständigt nya provokationer av olika slag för att hålla den här processen igång. Jag har full respekt för att man ska kunna få uttrycka sig och hoppas att det inte händer några hemskheter nere i Malmö. Men jag är inte, vill inte prata med. Oj, hårda ord Gunnar. Ja. Du drar alltså. Ja, nu går jag. Och så får ni prata med Lars Vilks själva. Tack för att du var med. Ja, det var lite oväntat. Men, Vad har du att säga om honom då? Kan du säga något eller är du också... Du kanske inte heller vill vara någon bräda. Jag tror inte jag skulle vilja säga något positivt om honom. Ska du gå och se utställningen? Nej, det ska jag definitivt inte. Jag gillar inte rondellhundarna. Och... Då skulle man vara lite gladare i den här. Ja, jag har ju försökt klättrat i Nimis. Alltså. Ja, det var ganska trevligt. Ja. Alltså, men jag tror jag avhåller mig från den här utställningen. Yes. Hur ni vill göra där hemma får ni bestämma helt själva. Men jag hoppas att vi är tillbaka, eller att ni är tillbaka på andra sidan utan om en vecka. Hej då! Nu var du och jag. Programmet presenteras av Rikshem, Bostäder och Samhällsfastigheter.